Jag stämmer in med de föregående talarnas hyllning till vår personal som har lyckats och fortfarande lyckas i denna pandemi. Men jag känner en stor desperation över samhällets utveckling i Sverige och i länet. Sakernas tillstånd. Landet med en av världens högsta skatter. Landet där endast 4 av 10 miljoner invånare står för både sin egen och övriga invånares försörjning. Landet där 1,3 miljoner människor i arbetsför ålder inte är självförsörjande. Landet och länet där IS-terrorister går runt på våra gator. Där islamister kan driva skolor och förskolor. Där vi ser eskalerande fall av våld och mord. Det som förr blev flera månaders uppslag i tidningarna blir nu en liten notis på sidan 3. Barn och ungdomar förnedringsrånas av odjur som jagar i grupp. De blir rånade på sina kläder och tillhörigheter. Och förutom den psykiska misshandeln detta innebär blir de i många fall även fysiskt misshandlade, ofta med tortyrinslag. Vad gör detta med måendet hos våra barn och unga? Vårdpersonalen får ta hand om detta fullständigt meningslösa våld som tar så stora resurser och som skapar ett otroligt lidande hos de drabbade. Vård och blåljuspersonal blir själva utsatta för hot och våld på sina arbetsplatser. Denna utveckling är även förödande för den tillit och det förtroende som en gång fanns för statens och de styrandes uppdrag att skydda sin befolkning. Förödande för tilliten och förtroendet mellan människor i det här landet. Vad gör detta med människors mående? Just denna nedmontering av tillit och förtroende tror jag påverkar människor mycket mer än vad man tror. Trots att vi alltså har ett av de högsta skattetrycken i världen klaras inte ekonomin i regionens viktigaste nämnder. Dessa har haft underskott länge, så pandemin är ju inte ensam skyldig här. Hur löser vi tillgängligheten till sjukvården? Vårdgarantin uppfylls inte, och det gjorde den inte heller före pandemin, även om den har gjort situationen värre. Nu har vi även en vårdskuld att ta hand om. Att ha mål på 90% tillgänglighet, vare sig det gäller telefonkontakt och bedömning, besök, återbesök eller operation, och inte klara det målet, det är inte acceptabelt. För att kunna ha tillgänglighet så måste man ha personal. Vad pandemiårens händelser verkligen har påvisat är hur hårt regionens personal är villiga att slita för patienterna. Och jag tackar återigen alla regionens medarbetare för deras slit. Att arbetssituationen för de anställda på vissa håll inte är optimal bidrar inte till att vi kan behålla den personal vi har eller få tag i de nya kompetenser som vi behöver. Jag citerar, Region Örebro län strävar alltid efter att uppleva som en attraktiv arbetsgivare som ger medarbetaren möjlighet till goda arbetsvillkor, bra arbetsmiljö, möjligheter till kompetensutveckling samt att få vara delaktig och ha påverkansmöjlighet i vardagen, både som chef, medarbetare och i yrkesrollen. Slutcitat. Man har ännu inte gjort en medarbetarenkät som var planerad till hösten 2020. Den har skjutits upp på grund av pandemin och det ska bli intressant att se resultatet när den nu än blir av. Nedstängningen av Karlskoga förlossning och de ständigt pågående neddragningarna av DNQ gör nog inte att personalen där känner sig ha påverkansmöjlighet i vardagen och en god arbetsmiljö direkt. Det känner nog inte heller de sjuksköterskorna som nu får ta ett mycket större ansvar för att utvärdera sjukdomens allvarlighet på de patienter som nattetid kommer till den rumphuggna akutmottagningen i Lindesberg. Situationen som varit på USÖs akutmottagningen gör att den personalen kanske inte heller känner att de har goda arbetsvillkor och en bra arbetsmiljö. När man tittar på resultaten av den avgångsenkät som personer som lämnar sin anställning får blir man lite förskräckt. Svarsfrekvensen är bara 48%. Det är illa att bara 44 av de som svarat vill rekommendera andra att söka jobb inom vår region. Lika illa är det att bara 44% kan tänka sig att arbeta inom vår region igen. Vi önskar att vi inom en snar framtid ska få läsa delårsrapporter som innehåller betydligt trevligare siffror och framförallt en mer jämlik hälso- och sjukvård som attraherar personal att söka sig till vår region. Och naturligtvis önskar vi en större trygghet i samhället. Tack för ordet. Jag noterar att valrörelsen har startat för Sverigedemokraterna. Jag noterar också, tyvärr,
Att vi riskerar att få en valrörelse som inte baseras på vad vi vill göra med samhället. Inte baseras på fakta, utan baseras på hur man önskar beskriva hur samhället är. Låt mig ta två exempel från Elin Jensens inlägg här nu. Det ena handlade om en galopperande brottslighet. Där människor springer runt och hotar samhällets existens på våra gator. Då kan jag rekommendera professor Henrik Andershed. Ni kunde lyssna honom på radio igår kväll eller i morse på vägen hit. Han beskriver att utvecklingen av brottsligheten i Sverige är väldigt konstant. Man ser till och med en minskning av brottsligheten i Sverige. Låt oss argumentera med fakta. Det andra som Elin Jensen påstår här, det är att vi har en galopperande arbetslöshet. Nej, Sverige är ett av de EU-länder som har högst andel av befolkningen som deltar i arbetskraften. Det vill säga, här göms inte några undan. Här puttas de inte bort från statistiken. Här räknas alla. Inte minst att vi har så stor andel av kvinnor som faktiskt arbetar. Så låt oss gärna debattera hur vi vill att samhället ska utvecklas. Men låt oss hålla oss till fakta. Tack. Ja, jag lyssnade faktiskt på radion i morse, Andreas. Och visst, viss brottslighet sjunker. De sa också att skjutningarna ökar. Våldet ökar. Förnedringsrånet, ungdomsrånen. I Linköpings kommun till exempel har ökningar med 700%. Jag tycker inte det är okej. Sen är det så här att i de här delårsrapporterna så känns det som man står och säger nästan samma sak varenda gång. För att det är ofta samma problem som lyfts. Nu vill jag lyfta någonting som ligger mig varmt om hjärtat och jag är orolig för mina barns och alla våra barns övertagande av det här samhället helt enkelt. Och det är fortfarande så att 1,3 miljoner människor i arbetsför ålder inte är självförsörjande i Sverige. Tack.